Är du rädd när du går hem i natt? Springer du mellan varje lyktstolpe? Ja, precis där allt blir svart då. Fick du höra att du var fin idag av din chef? När allt du ville höra är hur fucking bra du är. Jag vet det är svårt för dig att se varför jag tittar ner i marken varje gång jag går förbi er. När ni sitter i stora murar i skolkorridorer. Och blev du tagen på när du dansade ikväll? Där du inte vill att någon ska ta hur jävla svårt ska det vara? Tänkte du så? Tänkte du så? Tänkte du att det finns ingenstans att gå nu? Och att ha någons händer överallt nu? Och hur han fattar vinkel precis men fortsätter ändå? Har du blivit kallad hora när någon tyckte att du legat för mycket? Eller blivit kallad bossy för att du säger vad du tycker? Har du känt för trycket? Hur svårt ska det vara med trygghet? Hur många publikhav har fått dig att drunkna? Tusentals människor som kollektivt blundar för en idiots vidriga påfund, va? Hon ville bara känna basen i magen. Trumslagen och hjärtslagen, men blev våldtagen. I ett land du kallar jämställt. Och det enda du bryr dig om är, sluta uttrycka er generellt, inte alla män. Men jag bryr mig inte om alla er män. Jag bryr mig om alla kvinnor som ni vänder ryggen. Alla liv som förstörs, medan det är du och dina bröders kränkta röster som hörs. Och ni tror att vi kommer tystna. Ja, fortsätt tro det om ni törs. Vi kommer fortsätta skrika tills ni lyssnar. Sparka tillbaka så att ni får känna hur det smakar. Har du någonsin fått höra att ditt temperament beror på den där veckan i månaden? När det egentligen var han som hånade. Kände du hur knytnäven hårdnade? Höll du kvar den i fickan? Aldrig ge vika, nej, aldrig ge vika. Har du någonsin haft så mycket att bevisa? Att du måste höja rösten, prata mörkare varje gång du har något att inflika. Jag vill rita om din världsbild för den är fel. Det är inget tråkigt skämt att snubbar faktiskt tjänar mycket mer och det sker 100 våldtäkter om dagen och säkert ännu fler så du ser. Varför vi behöver listorna Silvana skriver. Förstår du varför musikbranschen behöver kampen Fantastic bedriver eller tror du att jag överdriver? Ja, jag ser det i dig. Hur du inte relaterar alls och det är så lätt att låtsas som att det är någon slags gammeldags obalans som inte längre fanns. Men det händer idag och det kommer hända imorgon med. Det kommer hända varje dag så länge du inte fattar det.